Jag hade ju inte mer än hunnit hem. Så började lögnerna i aviserna. Skarprättare Dahlman från Stockholm lär på himresan från avrättningen och yttrat att han aldrig mer skulle vilja avrätta någon. Han hade blivit mycket upprörd vid fullgörandet av sitt himska uppdrag. Ja, jag kan det utan till. Lögner behöver man bara läsa en gång, sen kan man återge dem i sömnen om så skulle vara. Vad jag sa var att om jag hade huggit fel eller på något annat sätt darrat på manschetten så hade jag tagit avsked omedelbart. Då hade jag varit fel man på fel plats. Men nu var det ju precis tvärtom. Just det. Jag visade att jag var en riktig skarprättare som kan hugga av det han ska. Det var ett mästarprov som hette duka. Sitter du bra? För nu ska jag diktera sanningen för dig. Hugget blev däremot inte så perfekt som jag vill att det ska vara. Medan hon jämrade sig och darrade som den kärring hon var och rörde huvudet just när bilen föll. Detta medförde att hakan och en del av tungan kvarstannade vid kroppen. Det var dock tillräckligt resolut för att bli gjort i ett hugg. Jag blev också komplimenterad av borgmästare Blomberg för det solida hugget. Och nota bene. Alla mina efterföljande avrättningar har utförts oklanderligt.